Ja, och här har vi Simon som läser teknisk fysik. Du läser ett femårigt program och nu tredje året har du valt ett kandidatarbete. Vad är det du gör för någonting? Mitt kandidatarbete kommer att handla om nanogeneratorer. Och såna här nanogeneratorer kommer ju kunna bilda elektricitet genom bara rörelse. Så till exempel om man rör på händerna eller axlarna, armbågarna. Någon slags rörelse som så kan man utvinna elektricitet och energi utav. Simon, tre saker som sticker ut med Mittuniversitetet. Vad är sådär extra bra? Kurserna jag har haft, lärarna jag har haft och vännerna jag har haft. Dufta till. Okej, där har vi det.